Nu kommer vi till själva avslutningen som då handlar om döden. Och då förhoppningsvis döden för en utdöende art som kallas för yuppies. Vi använder oss av ett bibelcitat i det hela. Det kanske är pastor Ekman skulle uppskatta, fast jag vet inte om han skulle komma in i himlen för han. Vi får väl se framöver. Men han har lite deg i fickan. In med dig i nålsögat, kamel. Game over lyser på ditt tv-spel. Oh. Faxen tiger still som en kall fisk. Laxen börjar lukta bland all disk. In med dig i nålsögat, kamel. Inga rikedomar följer med din själ. Alla barn på scenen de svalt i älg. Så in med dig nålsögat, kamel. Jag hade skalbolag och skaldjurssugar fnass. Jag plastikopererade min tass. Jag bodde i ett slott med kissfontän. Kruber, rosiga små saker, seglar omkring. Och där ser jag hyllan flyga iväg i sin tv-soffa. Oj, oj, oj. Var det inte Billy Butt? Nej, det var det inte. Han var lite längre ner. Vilket mingelparty jag är på. Och plötsligt så öppnar sig himlen som en jättelik vagina med glittrande pärlor som sav. Jag går fram, men framför dörren. En annan typ av dörrvakt där. Han har aldrig gått på gym. Han heter Per. Och han går inte att muta steroider i en spruta. Eller liten kåt Lolita klädd i. Du går aldrig in i nålsögat, kamel. Ner och svettas bort allt fett, trappa ner. Älgen spelar harpa, har det bra.
Jag trodde att jag kom in i himlen, men det är hyllans hörna. Vilken mardröm, jag måste fly ut.